Ja, hejsan. Jag heter Christian och tänkte att vi skulle ta och titta på XML idag. Vad är det för någonting och vad man kan ha XML till? Före vi sätter igång och tittar på just vad XML är för någonting så kan det vara lämpligt att se var på världskartan vi håller hus för tillfället. Så här har vi en liten bild över hur världen ser ut. Som vi ser bilden här uppe så är det då två stycken moderspråk som finns. De heter SGML och XML. Det är ur de här språken som väldigt mycket har fötts så att säga. Urmoderspråket till alla så kallade märkspråk är SGML. Serial Generalized Markup Language, om jag inte minns helt fel. Ur SGML har det fötts andra standarder som till exempel XML, dockbok och så vidare. Som vi ser där i bilden så är ju HTML ett märkspråk som då har skapats eller ärvts ifrån SGML-standarden och ytterligare en som har ärvts därifrån är då XML. XML i sin tur är då upphovsmakare till exempel XHTML som är en väldigt vanligt förekommande standard idag på webben och dessutom gett upphov till andra märkspråk som till exempel MathML som är ett märkspråk för att kunna på ett lätt sätt skriva formler på en webbsida eller någon annanstans. Eller SVG som är ett sätt man kan beskriva bilder och objekt och sånt där på. Så där ser världskartan ut och den biten som vi ska tugga in i idag heter då XML. Och vad är då XML för någonting? I vanlig ordning så är det en förkortning. XML är en förkortning för Extensible Markup Language och det är alltså ett märkspråk på samma sätt som till exempel HTML är ett märkspråk. Man använder i XML taggar för att kunna kategorisera och organisera information. Så man tänker sig att man har någon slags information, gärna i någon slags tabellbaserad vy. Och ur den här tabellbaserade vyn så kan vi då kategorisera och organisera informationen med hjälp av XML. En av de bättre grejerna med XML, eller en av de viktigaste sakerna med XML, det är den här förmågan att kunna fullständigt bryta isär information ifrån hur den presenteras. Ett XML-dokument innehåller enbart information. Det finns inget presentationsmässigt alls i en XML-fil. Så XML-filen den är helt inriktad på att innehålla information. Sen så kan man koppla den här XML-filen till någon slags presentation om man önskar få det presenterat på ett visst sätt. Kan man då ta samma data och koppla det till exempel ett style sheet om det ska på en webbsida eller någon skrivardrivrutin om det ska ut på en skrivare. Så XML i sig är helt och hållet ren information bara. Finns inget i XML-filen som sagt som innehåller någonting om hur det ska presenteras. XML är ett språk som använder sig utav taggar, det sa vi alldeles nyss här. En speciell grej med just XML är att de här, om vi tittar på HTML till exempel, så finns det ju där färdiga taggar som heter body och sådana här grejer. Det finns inte i XML. I XML så hittar du på dina egna taggar hela tiden och du själv bestämmer vad den här taggen ska göra för något. HTML som sagt, HTML eller XHTML är bara exempel på olika former utav märkspråk som då kan skapas utifrån XML. Så, om vi nu ska titta på vad XML är bra på då. Jo, en av de stora grejerna, det är ju den här med att kunna klassificera information. Att inte se det som ren och rå grå data bara, utan att kunna klassificera upp att den här datan representerar någonting.
den här datan kan representera till exempel ett namn på en författare, eller den kan representera ett pris, eller den kan representera hur många låtar som finns på en skiva till exempel. Man klassificerar informationen så att man tydligt vet vad data betyder, så att säga. Vidare så kan du med hjälp av XML, det här är valfritt, men du kan sätta upp regler för hur din data får lov att se ut. Du kan skapa mer eller mindre avancerade regellistor som bestämmer precis hur ska ett till exempel årtal utformas. Vi som människor vet ju att bokstäver till exempel inte kan förekomma i ett årtal. Du har i XML möjlighet att sätta sådana regler att bokstäver inte får lov att förekomma i ett årtal till exempel. När man uppfann XML så var tanken att man ville hitta på ett fullständigt öppet format för att kunna transportera data på. Att kunna transportera information i XML-format, vi kommer att märka det senare idag, det får extrema fördelar. I och med att formatet inte bara är ett öppet, så att säga, open source-format, det är ett öppet textformat. Det finns ingen möjlighet att kunna gömma proprietära saker i ett öppet textformat. Så öppnar en XML, det är svårt att få det. Du kan skräddarsy hur du vill att din XML-data ska presenteras. Så om du ska till exempel flytta information mellan olika plattformar, vilket är extremt vanligt i arbetslivet idag, att data kommer farande ifrån något system och ska in i något annat system. Det är otroligt många konsulter som sitter där och skriver så att säga API, det vill säga den här översättartolken mellan så att säga de två systemen på sidorna då. Om det här ändå var i XML, om data transporterades i XML-format, så hade det inte funnits någon direkt anledning att göra den här översättningen, eftersom dataströmmen, om den är formaterad som XML, kommer naturligtvis att vara fullständigt tolkbar på andra sidan också, så att säga. XML är väldigt bra på väldigt många saker. Ja, vad är då inte XML för någonting? Ja, det råder kanske en del uppfattningar om vad XML är för någonting, så jag tänkte då ta och prata lite grann om vad det inte är för något. Till exempel så är inte XML bara någonting som man har på webbsidor. Det är absolut inte. XML är någonting som går att tillämpa på webbsidor i viss mån, så att säga. Men XML är framförallt ett helt öppet sätt att transportera information på. Så XML har ingenting direkt med webbsidor att göra. Även om det, som nämnt tidigare, kan finnas lite kopplingar så att säga däremellan. XML är heller ingen databas. Det beror sig väl kanske i och för sig lite på vad du har för definition av en databas. Du i en databas och i XML kategoriserar och sorterar information med olika regler på vilken typ av information som kan lagras på olika kolumner om vi pratar databaser, eller olika platser om vi pratar i XML. Så, men i alla fall så ser man inte XML som någon slags databas då. XML är som sagt ett smidigt sätt att transportera information på. XML är heller inget programspråk. XML är bara en syntax för hur man kan märka upp saker med hjälp av taggar. Så inget av det här är faktiskt XML. Om vi då ska mjukstarta lite grann med XML, så tänkte jag att vi först och främst, och som första exempel i alla fall, så tar vi och tittar på någonting som ni är lite bekanta med, nämligen XHTML. Om vi kommer ihåg världskartan som vi tittade på där i början, så var ju XHTML
någonting som föddes ur XML. Om vi struntar i det där med XML för tillfället och tittar på koden som vi har framför oss här. Den här koden är nämligen i princip XML. Koden är ju som ni ser er framför er skriven i XHTML och vi kan se att den här koden är då korrekt XML-formaterat genom att, ja, om vi tittar på alla taggar så har taggarna en början och de har ett slut och så vidare. Vi ser även på första raden där att vi använder oss av en XML-version 1.0 för att tolka den här filen. Så den här filen kan vi se att vara en korrekt XHTML-fil. Men jag tänkte ändå att vi tar och fortsätter på det som vi egentligen skulle göra idag, nämligen XML. Det jag tänkte att vi skulle ta och göra nu är ett litet enkelt musikarkiv i XML. Det är ett jättebra alternativ att använda just XML för att beskriva ett musikbibliotek som man har hemma, därför att det man vill spara undan om varje skiva kan ju vara till exempel artistinfo, albumtitlar och såna här grejer. Det är ett jättebra sätt att spara det här i XML-format, för som vi har lärt oss många gånger hittills idag så är XML någonting som är väldigt kategoriserande och det är väldigt organiserande. Att ha data i form av XML gör att vi gör enkelt kan exportera datan som vi har. Så länge datan finns i XML-format så kan vi jätteenkelt exportera den här datan till Excel eller till en kommaseparerad lista eller till någon databas eller någonting sånt där. I och med att det redan är i Excel-format så kan vi även presentera det nästan på vilken typ av plattform som vi vill. Om vi vill ha det på en mobiltelefon eller på en skrivare eller kanske uppläst, så är det då jättelätt att få det här att fixa då. Så, musikarkiv vill jag ha och det ska det bli också. Första steget såklart blir att ta reda på vad är det för någon information som vi vill spara undan här i mitt musikarkiv. Jag har efter mycket grubblerier kommit fram till att artist, albumets titel, årtal, antal låtar och genre är de sakerna som jag vill spara undan om varje skiva, så att säga, om varje album. Om vi tittar på hur en XML-struktur skulle kunna tänkas se ut för det där, så tänker jag mig att jag har någonting som jag kallar för skivstället, som då är då en samling med jättemånga album i. Varje album har den här utseendet som vi ser på skärmen här. Vi ser att albumtaggen börjar och slutar. Artisttaggen till exempel, den börjar och den borde sluta. Jag ser att jag har en typo där. Vi tittar på låtar istället. Låtar, och sen så har vi hur många låtar som finns på skivan. Och sen avslutar vi taggen med snedstreck låtar. Så, den här strukturen vill jag då ha på mitt XML-dokument. Så vi tar och fixar i ordning det. Har jag förberett lite grann här, så framför oss på skärmen så har vi den första XML-filen som vi ska titta på här idag. Längst upp i filen står det att vi använder XML i version 1.0 och encodingen i den här filen är UTF-8. Det betyder det att jag, ja, för mitt lokala bruk i alla fall, kan använda svenska bokstäver i den här filen utan problem. Det gör att jag kan döpa en tagg till skivstället med ä till exempel utan att det blir konstigt. Men så här ser en XML-fil ut. XML-filen som ni ser innehåller taggar och den innehåller information på ett väldigt kategoriserat sätt. Så vi kan även se här, så de taggarna som finns, de är inga vanliga HTML-taggar så att säga, utan det är taggar naturligtvis som jag har hittat på. Taggar som
för mig personligen beskriver den datan som jag har ganska väl. Om vi vill titta på hur det här ser ut i en webbläsare, så blir det på det där sättet. I och med att jag inte har kopplat någon slags stilinformation eller något liknande till min XML-fil, så får jag då en rätt och slät uppradning av vad jag har. Jag kan till exempel klicka på pilarna här för att stänga och öppna vissa delar. Hade jag haft underkategorier någonstans här skulle jag kunnat plussa ut dem så att säga också. Men här har vi hela skivstället-taggen med alla saker som finns i detta skivställ. Så där ser alltså vår första XML-fil ut. Det är den filen som vi ska arbeta med hela passet här idag, och den ska vi ta och fortsätta att titta på hur vi kan ställa till det. Observera att jag har använt UTF-8 i filen, och om vi tittar längst ner på sidan så syns det här att encodingen för den här filen är också UTF-8. Som bekant så måste man ha samma encoding skriven i filen som filen är sparad som, så att säga. Så där har vi filen som vi nyss tittade på. Och så där såg den ut i webbläsaren. Och med det så tackar jag så mycket för den här delen och hoppas att ni har fått en liten inblick i hur XML fungerar. Tack så mycket!